Oh, not quite to get off. So it's gonna be okay. Jag ser inte riktigt ut som på bilden. Nej. Inte helt godkänt. Ska jag kolla upp lite bara. Så, det här kändes mer rätt. Så det var den. Next up is Cold Fields. Jag vet inte om jag har sett Chocobo spår här. Här är Chocobo spår. Där har vi fiender på den saken skull. Så då. Ska vi se då. Hmm.
Där. Discarded cards are 100. Det spelar ingen roll, för jag har ingen kortsamling ändå. Så. Nu ska vi se, ska vi bara scrolla lite här. Det är uppenbarligen lättare sagt än gjort det. Jag vet att det ska vara söder om Ibsens slott. Ibsens slott har vi där uppe. Nu kör vi till annat. Hmm.
se om jag bara kan gå runt det här då. Nu kan du bli utanför igen. Sagt, det finns inga stränder direkt. Okej. Det här känns ju faktiskt ett HG. Det var inte det jag ville ha. Jag förstod nästan att jag skulle ta stopp där med.
osäker på. Jag är väldigt hundra på att jag är rätt ute. Här är jag åtminstone 99. Där då. Hej. Så ska vi tillbaka till köpet. Stretch, men jag kom dit i alla fall. Den sista jag har nu. Det är det. Jag ska se vart den finns där. Då ska vi se. Hoppar vi av dig lite grann. Ups. Är det på den här ön då? What is that? Devil cat? Nej, gimme cat. Jag blev lurad av en kissekatt. Nej. Då ska vi se. Snälla, vi behöver hela natten. England.
i och för sig, vi kan göra så här. Smarta jag. Då passar vi på att göra så här också. Sådär, det var nog sista chokografen jag hade just nu. Så får vi gå tillbaka till Chocobo Foresten och skaffa lite fler. Jag tror det är ett par till vi kan få därifrån. Så finns det två andra skogar som ska visa också. Så, BRB! Tja, då ska vi se här. Jag var inte så förtjust med vad det är med just nu. Så. Då ska vi se. Jag har hittat en till, vilket var den jag ville hitta. Så. Bara scrolla rätt här också. Så. Lite väl högt kanske. Vi kan köra på en 4 idag. Eller ja, just nu. Jag tror jag måste ta skeppet för att ta mig vidare dit bort. Så den ska finnas här borta om jag inte minns helt fel. Så då, det som jag är nyfiken på just nu. Ja. Hur svårt kan det vara? En gång i tiden var de där ett hot. Jag ska se. Så, om jag inte minns helt fel så ska vi ner mot de där öarna där nere.
Här har vi den här i alla fall. Vad fan att det här någonstans det ska vara. Men kanske inte. Vad fan man skulle hoppa av i den här. Sen fick man tillkalla sig en Chocobo. Efter det här då får vi se vart vi hamnar. Jag vet inte om jag kommer runt den andra sidan.